Kristus, ljuset är tänt. Vi firar Jesu uppståndelse. En lite underlig påsk i år. På grund av det som vi har runt omkring oss och bland oss. Men livet segrar. Det påminns vi om varje år i påsken. Och här i Trosa stadskyrka så har vi den andra av tre konserter nu under påskhelgen. Vi är inte många här i kyrkan. Det brukar vara fullt vid sådana här tillställningar. Men vi hoppas att det är många som följer det på YouTube just nu. Och vi brukar alltid ta upp en kollekt till musikverksamheten. Det gör vi också i kväll. Och ni som sitter hemma, ni kan jättegärna swisha till oss. I slutet av sändningen kommer swishnumret. Och det är våran organist Thomas Arén som spelar ikväll. Och ljuset det sköter Fredrik Halldorf. Men som sagt, påsk. Vi firar uppståndelse. Påskljuset brinner och vi ber tillsammans. Gode Gud, vi firar din sons seger över döden. Ändå känner vi mycket oro och otrygghet. Vi behöver dig mer än någonsin. Vi ber för alla sjuka och för alla som är hemma fast man inte vill. Vi ber för dem som måste fatta svåra beslut, för regering och myndigheter. Vi ber för elever som ska studera hemifrån. Vi ber också för arbetsgivare som kämpar för sina företags överlevnad. Och vi ber för alla som riskerar arbetslöshet. Och idag ber vi också för dem vi skulle fått fira påsken tillsammans med. Var nära dem och låt dem känna att närhet finns trots att vi inte kan träffas. Gud, var hos oss i vår oro och ängslan och hjälp oss hjälpa där vi kan. I Jesu namn. Amen.
Hoppas att många fler sitter och applåderar hemma hos sig. Stort tack Thomas för en fin konsert. Varierad konsert. Och för oss som kan, redan imorgon så är det dags för nästa, men jag kommer inte ihåg vad han heter som ska spela då. Vill du säga det? Sebastian Johansson kommer hit och gästar oss imorgon. Det är inte lätt när man precis har spelat. Stort. Det här var också kanon. Stort tack. Tack för ikväll.